Tjenare och välkommen till Morningstar. Hoppas du har en bra dag. Det har i alla fall jag. Visst, det är för att det är någonting som inte riktigt stämmer idag, eller hur? Det är någonting som är lite konstigt. Hanna som filmar och skrattar och det är någonting som är knepigt. Kan du se vad det är? Titta mig i ögonen och se. Ah, just det. Det var ju fel. Det var inte mina ögon. Det var något fejkat. Ni har glasögon på mig så ser jag ut så här. Men det såg lite riktigt ut. Det var lite svårt att säga vad som var fel i början. Men det var inte det som var det äkta. Och vet du, när man söker det äkta i livet så är det ibland svårt att hitta det. Ibland hittar man sånt som är fejkat och som inte är på riktigt. Precis som de här ögonen. Eller hur? Det ser bara konstigt ut. Men när du får möta Jesus, då får du möta det som är äkta och riktigt och varmt och innerligt på riktigt. Sån är han. När man finner honom, då är det som att se någon man älskar riktigt mycket rätt in i ögonen. Och inga sådana här kalla och tomma ögon. Det blir konstigt, va? Så är det. När man möter Jesus, då möter man det äkta och det riktiga i livet. Ha en bra dag, så ses vi imorgon. Och tänk på det. Det här är ingenting på riktigt. Det ser lite kul ut, eller hur? Utan det äkta. Det är det som är, ja, det är Jesus. Ha en bra dag. Hej då.